happened. Oj, jag har skett. Du kan backa så. Men jag ser inte. Det är bara ett spel. Har du reloadat ditt vapen förresten? Tryck på L. Du kan ju byta till sniper också om du vill. Så om du ser dem på avstånd så kan du skjuta dem på längre bort. Ifrån. Så använder du scrollhjulet på musen för att byta. Hur också. Backar jag? Det. Nej. Alltså du har lagt där. Jaha, där bara. You're not a skag, are you? No? Lucky you.
pursue skags. Mostly, anyways. Vad ska jag göra nu? Vad ska du göra nästa? Nej, inte hos den. Nu ska jag hämta hans stulna mat. Just. Vad ska jag göra nu? Du borde ta en hela förut. Jag har en hel. Knappen och slå på honom så dör han. Så. Men mitten knappen på min snas. Tänkte jag på.